Nu så är jag här på väntrummet i Talang och det ska bli roligt att få gå upp på scen och se vad juryn tycker. Så nu kör vi. Tjena, tjena! Vad ska ni göra här på Talang? Jag heter Nikola Tjernigowski och jag är 13 år gammal och kommer från Lessebo, en liten by i Småland. Nu så går vi till någon annan och ser hur de har det. Jag har en egen YouTube-kanal som heter Nikola Tjernigowski. Där jag lägger upp covers, vloggar till exempel. Om ni vill att jag ska testa de här bananerna, likea den här videon då. Det finns jättemycket man kan göra på YouTube och det är roligt. Åh, vad gjorde jag? Mina känslor för att gå upp på scen, de är ju lite nervösa. Det känns lite extra läskigt för man vet ju inte vad juryn kommer tycka. Speciellt inte Alexander Bar och ja, det är hårda krav du kommer klara det. Du har din gitarr, du har din slips. Du kommer klara det. Jag hittar på dig. Here comes a little pop star today. Okay, vad heter du? Vem är du? Jag heter Nikola Tjernigowski, är 13 år gammal och kommer från Lessebo, en liten by utanför Växjö. Aha. Aha. Så vad ska du göra för oss? Jag ska köra låten Taxi och då om ni har sett musikvideon så har hon ju typ såna här kläder på så tänkte jag på det. Ah, vad kul. Okej, okay, well, varsågod Niklas. Tack så jättemycket. Scenen är din. Baby, can't you see I'm calling? I got like you, so where I won't end. You're dangerous, I'm loving it. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Come here, come here, with the taste of your lips. I'm on a ride. You toxic, I'm sleeping under with tears to push in paradise. I'm addicted to you. Don't you know that you're toxic? Whoa, whoa, whoa. And I love what you do. Don't you know that you're toxic? Too, I can't calm down. Losing my head, spin around and round. With the taste of lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm sleeping under with tears to poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Whoa, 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 man, I love what you do. Don't you know that you're toxic? Oh! Tack så jättemycket! Ah, hon såg jag! Tack, tack! Satan! Vilket satans självförtroende! Nikolas, jag visste det direkt när du slog första taget på gitarren i handen. Direkt som med musikaliteten. Alltså det sjuka för mig att du är 13 år. Du är charmig samtidigt som du liksom visar din talangfullhet i din sång. Det känns som att vad du än kan komma upp på scen och göra så kommer du bara göra det till din egen grej. Ja, jag vill absolut se mer av dig. Det är ingen snack om det. Jag vill höra hela showen, alla numren, alltihopa. Ett rungande ja från Alexander Bard. Ingen snack. 100% ja. Yes, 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 yes. Och nej, får du också ett stort och fett ja! Hey! Tack så jättemycket! Tack själv! Hej snart! Ha det bra! Hej då! Vad kul att ni tittar på Talang! Men glöm inte att prenumerera på kanalen och det gör ni där! Och vill ni se hela programmet och tittar ni på? C More och TV4 Play! Yes!